Tja, vi tänkte visa lite grejsmojster här nu. På filmen när vi gäller lagkungarna. Säg inget till Jimmy. Okej, nu börjar vi. Filmen! Är du först på? Du får pröva först. Skit! Jag vet, men lite. Vad sa du? Det var party. Det är bra flick! Kör. Jag stänger av. Jag vet inte fan som har figurätt. Men det går inte på en sån liten stund. Men jag ser mig foto bredvid. Men det går inte på en sån små. Testa. Så det går inte. Kör. Nej, kul! Jag ska göra en sån här. Jag har tänkt så. Ska vi göra? Varför tar du bort täcken och kuddarna ifrån? Kör! Du tog bort kuddarna där. Skit i det. Det är awesome. Eller skit i det. Ska jag göra en djur? Nu ska jag göra kul. Ska jag göra parkour? Ses pappa till det something more common. Och jävlar. Filmar ni parkourar? Nej. Nu väntar vi tills det blir 3 gånger. Waita lite. Waita. Hej.